Varmt välkomna till dagens seminarium. Är Sverige redo för ett demokrati- och migrationsmuseum? Jag heter Elisabeth Lundgren och är kulturdirektör i Malmö stad. Och med mig här på scenen för att diskutera och fördjupa den här förstudien om rörelsernas museum, ett nationellt demokrati- och migrationsmuseum i Malmö, så har jag Fredrik Linder som är departementsråd från Kulturdepartementet. Varmt välkommen. Frida Trollmyr, kommunalråd för kultur, fritid och folkhälsa i Malmö stad. Varmt välkommen till dig också. Och Cecilia Udén som är utrikeskorrespondent för Sveriges Radio. Och du ska leda samtalet idag. Så extra varmt välkommen till dig också. Tack så mycket. Så nu tar jag över då, menar du? Nu tänker jag att du tar över... Faktiskt, för du får lite spänst i det här. Så vi kör liksom ingen introduktion mer än att jag kan säga att förstudien lämnas över till kulturministern den 19 april. Det finns exemplar av den att ta. Den går också att ladda ner på Malmö stads hemsida. Och då får man också med sig forskarisäerna och hela dialogprocesserna som är nedskrivna. Men här är själva förstudien. Så ta gärna ett exemplar. Kan ni hänga med i den också? Så Cecilia, nu tänker jag att vi har ett samtal om det här, eller hur? Ja, det här är en väldigt intressant läsning måste jag säga. Eftersom den tar upp hela processen bakom hur idén kom och sen så har ni haft dialogseminarier. Ni har frågat folk vad de vill ha för museum och sen har det utmynnat i den här rapporten. Men varifrån kom idén från början? Varför vill man ha ett migrationsmuseum? Ska du svara på det som är svara. Politiker? Ja. Mm. Nej, men det var ett initiativ från Malmös kommunstyrelse att vi tillskrev regeringen om detta. Och anledningen är ju då dels att vi tycker att Malmö har en unik historia med både demokratiska rörelser som har växt fram i vår stad väldigt tidigt och haft sitt ursprung där, men också vårt läge när det gäller migration, att det har varit porten in och ut till världen kan man säga. Både när det har gällt emigration från Sverige ut i världen och in i landet. Så utifrån det och utifrån att vi tycker att vi behöver en statlig institution i Malmö. En kulturinstitution som kan vara attraktiv för staden och som gör att besökare kommer till vår stad. Så tyckte vi att vi ville uppvakta regeringen med detta. Och vad är mer aktuellt än demokrati och migration i den här tiden? Två ämnen som båda ifrågasätts och känns hotade. Och det var också anledningen till att vi skrev. Och det har gått tid från att vi skrev våren 2015 till idag. Så det är ju ännu mer aktuellt. Vi visste ju inte vad som skulle hända hösten 2015 när vi skrev brevet. Men det känns ännu mer aktuellt idag än när vi skrev brevet till regeringen. Elisabeth, du har varit väldigt aktiv i detta arbete. Och en av inspirationerna, det är det här museet på Ellis Island i New York, migrationsmuseet, eller hur? Ja, nej, vet jag. Alltså, vi har gjort en scanning över vad finns det för museer i världen som överhuvudtaget berör de här frågorna. Och det finns ju ganska mycket immigrantmuseum och emigrantmuseum. Emigrantmuseet i Växjö tog ju genast kontakt. Jag tror de var dag två på vårt kontor. Men det finns ju ingen som egentligen väver ihop de här frågorna om demokrati och migration. Det som Ellis Island, tänker jag... Det är också lite som vi tänker egentligen om Malmö, att det är porten till det samtida Sverige. Och det är inte vi som har hittat på det, utan i de här dialogprocesserna, vi har träffat 400-500 personer, så har många ändå sagt, när vi har sagt, varför ska det vara i Malmö? Ska det vara ett museum överhuvudtaget? Vad betyder de här orden, demokrati och migration? Men då har det liksom kommit fram att Malmö har ändå den historien, den bakgrunden, att varit ett hoppets hamn, men också idag. Och det som hände hösten 2015 också liksom accentuerade det lite. Att man ändå känner sig välkommen. De här frågorna måste ju på något sätt diskuteras hela tiden. Och man kan se... Vi känner inte att vi har tittat på ett museum i Kanada också. Som handlar mycket mer om mänskliga rättigheter och så. Men
Man kan säga att det finns egentligen inget museum som har de här frågorna så ihopvävt. Och det finns definitivt ingenting i Sverige eller Norden. Mm. Men visuellt kan man tänka sådär att Ellis Island också då, utifrån när vi har frågat var ska det här ligga, vi gjorde ju en lokaliseringsstudie ihop med stadsbyggnadskontoret, så var det ändå många som ville att det skulle vara nära havet eller det skulle vara nära tågstationen. Hur rör sig människor idag? Hur kommer man någonstans? Det har varit också en sån inspiration själv. Vi har försökt att liksom inte sätta stort fokus bara på byggnad och plats, men det har ändå funnits med. Jag tänker symboliskt så har det handlat mycket om att hur kommer man in? Hur reser man sig? Det är 200 miljoner människor som är på flykt idag. Och vi vet ju det med gränser och svårigheter att ta sig fram och så. Och då är både havet och tågstationen någon symbol. 250 miljoner, ja, till och med. Eller 244 miljoner, ja, som är migranter. Alla är ju inte på flykt. Det är 60 miljoner som är på flykt. Men migranter finns över hela världen. Och den siffran kommer inte att minska. Alltså om man räknar migranter som, om man skulle räkna ihop alla dessa migranter till en nation, så skulle det vara en av världens största länder. Och det som du säger, alla är inte på flykt. En del flyttar av kärlek, en del flyttar av arbete, en del flyttar bara för att få ett bättre liv och så. Men det är en blandning. Men det är ändå så att man är i rörelse. Ja. Ja, här kommer då Malmö som vill locka folk till sin stad och vill ha en statlig institution. Hur reagerar ni då? Jobbig kommun som kräver pengar och medel, eller varför blev ni eld och lågor? Fredrik? Ja, regeringen har ju mött det här initiativet med stort intresse, och det yttrades ju på olika sätt. Bland annat att särskilda medel avsattes till Malmö stad för att göra den här förstudien, i alla fall delar av det. Regeringen tog också ett ganska unikt beslut. Man beslutade att tre statliga myndigheter ska bistå kommunen i det här arbetet. Så Riksutställningar, som nu avvecklat, men som var verksam under den här tiden, Statens historiska museer och Statens museer för världskultur, de har på regeringens uppdrag varit med och bistått i processen. Så regeringen har mött det här initiativet med stort intresse. Varför då? Ja, det är väl det som Frida beskriver. Det här är frågor som har stor aktualitet. Och, parallellt, eller ja, regeringen har också nu haft ett stort fokus på kulturarvsfrågorna. Den nya kulturarvspolitiken, den är alldeles färsk och tog, som riksdagen har tagit ställning till alldeles nyligen. Det har varit ett stort arbete för regeringen, ett stort fokusområde där man verkligen har sett betydelsen av kulturarvet i samhällsbygget. Och det är klart att utifrån en sån medvetenhet om vad kulturarvet kan betyda och vikten av att kulturarvet ska kunna vara en angelägenhet för alla människor i samhället, så blir det ju väldigt viktigt också för regeringen att vara med i diskussioner kring, ja, vad är det då som behövs framåt? För kulturarvet är inget statiskt, det står inte stilla, utan kulturarvet, det måste utvecklas i takt med samhället, spegla samhället. Så då blir den här typen av frågor väldigt, väldigt viktiga. Frida, ni skriver i den här rapporten att Malmö har ju blivit ett slagträ i debatten när det gäller migration, när det gäller problem med migration. Kommer ett museum att bättra på Malmös image? Nej, men jag tror med de erfarenheter som vi som stad har att lyfta ganska problematiska frågor om antisemitism, om hatbrott, om mänskliga rättigheter, om HBTQ-personers rättigheter, så tror jag att vi har en kompetens som kan bidra till ett sånt här museum. Och jag tror att vi har en miljö där det faktiskt går bra att närma sig ganska komplexa frågor på det här sättet. Och jag tror att museum är ett bra forum för det. Så jag tror att det skulle vara en väldig tillgång för oss och för Sverige, men också för världen faktiskt. Nu är ju detta fortfarande en process, och jag vet att ingen av er egentligen kan beskriva hur det här museet kommer att se ut. Men jag tänker ändå tvinga er att försöka ge en bild av vad ni tror att man kan vänta sig när man kommer till detta nya museum som ännu inte finns.
Vill du börja, Frida? Mm. Ja, när vi var på People's Museum i Manchester så blev jag väldigt kär i deras slogan som är saker värda att kämpa för. Och det är precis, när hon sa det så fick jag en väldigt visualiserad bild hur jag tänker att det här ska vara. Det är saker värda att kämpa för. Demokrati, migration och för mig då som socialdemokrat, solidaritet står det för. Saker värda att kämpa för. Man kämpar för sin familj, man kämpar för sina demokratiska rättigheter. Och det är också anledningen till att man rör sig. Det är också den anledningen till att rörelser, aktiviströrelser så växer fram. Och det är just det som vi tycker är så intressant, skärningen. Många har sagt till oss under resans gång, men varför demokrati och migration? Men det är ju just det som är så spännande, att de här hänger ihop, den här skärningspunkten. Och tänker man då saker värda att kämpa för, så blir det så självklart varför de hänger ihop. För det är saker värda att kämpa för. Så för mig så tänker jag mig en modern pedagogisk institution där man faktiskt kan närma sig de här ibland komplexa frågorna och som är så värda idag när de ifrågasätter att sätta sig i ett historiskt perspektiv. Men hur ser det ut i ett museum? Saker värda att kämpa för. Kommer det att finnas demokrati som ett föremål där då? Eller hur tänker du? Jag lämnar det till professionen. Vi har visionen, men hur man ska utställa ut det. Alltså jag tänker att det är samma som vilken utställning som helst på ett museum. Man har ett ämne som man vill diskutera eller något man vill visa. Och sen finns det vissa som är proffs på hur man ska visa upp det. Elisabeth? Jag tycker att vi har fått... Eller det förvånar mig faktiskt i alla de här dialogerna att museum var så starkt begrepp. Att överhuvudtaget kulturinstitutioner, museum, bibliotek, arkiv, att man ställer så stor tilltro till det. Och vi började faktiskt inte med professionen, vi började med civilsamhället och civilsamhällets olika organisationer. Att man ändå har sån tilltro till vad ett museum är. Och då, jag tänker att här är chansen att skapa ett nytt museum. Helt utan alla begränsningar och idéer om vad ett museum är. Vi har inga samlingar i det här museet, vilket kan vara en befrielse om man jämför med om man bygger ett museum kanske behöver liksom börja med det. Men det kommer ju finnas samlingar också. Men jag tänker att detta är mycket en arena också. Vi har testat om det ska vara ett forskningscenter, ska det vara en kunskapscenter, ska det vara någonting. Nej, vitsen med ett museum är att det både kan ha forskning, det kan ha pedagogisk, men det är också publikt. Det är öppet, du kan släntra in där, du kan bara sätta dig där och vara där. Jag tänker att mycket handlar om berättelser och det kan man åskådliggöra på många sätt. Via konst, via utställningar, via debatter, via diskussioner. Men mycket som har kommit fram i den här processen har handlat om att det ska också vara en plats där man kan vara, där man kan mötas, där man kan debattera. Kanske komma lite under ytan på många diskussioner som ändå blir ganska ytliga och slagträdsdebatter. Men givetvis att det ska finnas berättelser. Det ska finnas berättelser om det som vi var ju tillsammans på Manchester. Det var så oerhört, People's Museum, oerhört klassiskt museum, lite som Egyptiska museet i Kairo nästan. Men ändå så fantastiska människor. Vi träffade hon som hade dragit igång det från början. Även om man då så att säga blev väldigt traditionellt hur man ställde ut och så, så fanns ändå idén bakom. Jag kan inte, vi har haft starkt stöd av de här statliga stödmuseerna och de är också, har erbjudit sig till exempel att göra en samlingsinventering. Vad finns det då som skulle kunna ha bäring på demokrati och migration? Vi har ju själva haft en idé till exempel, vi kallar det just nu räddningsarkiv, men alltså alla hotade dokument, alla berättelser som faktiskt sker nu i samtiden, Syrien, Mellanöstern överhuvudtaget, vad tar de vägen? Är det någon idé? Så det finns olika embryo i detta. Det är svårt att säga alltså när man ska visualisera det här. Men vad som har kommit fram i vår förstudie också. Man vill att det ska vara en vacker byggnad. Det ska liksom vara någonting som man känner att ja, men det här är verkligen värt någonting. Demokrati och migration är viktiga frågor. Det ska också synas. Öppet välkomnande allt det här. Men det finns en föreställning, eller vilket är härligt tycker jag, att det är sånt tilltro till det. Om man har varit länge i kulturbranschen så kan man ibland tänka, ja men museum, det kanske låter lite dammigt och tråkigt. Absolut inte. Det är en
pålitlig plats. Man känner sig trygg. Man litar på personerna som är där. Det tycker jag är fascinerande. Alltså, det är nästan det som varit roligast med det här överhuvudtaget. Alltså, intresset för kulturarvsfrågor överhuvudtaget, för museer, det är intressant. Okej, vacker plats. Inga samlingar. En trygg plats. Att bygga vidare på detta, att man känner tilltro till museer. Det låter ju väldigt, väldigt vagt och luddigt. Jag tänker, om jag ska föreställa mig någonting, så eftersom ni betonar detta med berättelser så mycket. Kommer det här att bli, kommer det att bli era samlingar, berättelserna? Är det liksom ett arkiv av berättelser som kommer att finnas där? Jag tänker också mycket foto, filmer, givetvis radio. Alltså, det bygger kanske inte på det här klassiska, som du säger, finns det en sak att ta på som är värd att kämpa för. Det är inte alltid så att det behöver vara de här flaggorna som har varit i demonstration. Det kan det vara, men jag tänker att mycket är också digitalt idag. Men man ska kunna sätta sig och följa det, koppla ihop olika saker. Måste det Frida? Vara? Nej, jag vill bara fylla på lite på det som Elisabeth säger, att det kommer ju byggas upp en samling. Vi lyssnade på District 6, som är ett museum i Sydafrika, där de också byggt sin samling från grunden. Och där, om man nu tittar på dem, jag säger inte att vårt museum måste vara så, men där har de samlat saker som människor har haft med sig, till exempel en resväska, vad var det i den, och så en berättelse till det. Jag tror att man kan bygga utställningarna med saker till berättelserna. Och räddningsarkivet är ju någonting som vi har fått väldigt mycket uppmärksamhet av. Som vi politiker, vi har haft en politisk referensgrupp som har följt det här, blev väldigt förtjust i. För det är ju faktiskt så att människor som flyr, om vi nu pratar om den delen av migration, så är det ju ofta de som flyr först, det är ju konstnärer, det är kulturarbetare, det är politiker, författare och så. Och ofta tar man med sig det material man kanske blir förföljd för. Men vad ska man göra med det sen? När man kommer, det hamnar i någon byrålåda långt ner. Men egentligen kanske det är material som världen hade behövt, som försvinner när det till exempel blir ett regimskifte i ett land, eller när man liksom vill utplåna allting som var tidigare. Och de här sakerna har ju människor med sig, och det är så viktigt att rädda det till eftervärlden. Och det är ju någonting som även Amnesty och andra organisationer har liksom tagit upp, att det finns ett problem att det försvinner väldigt mycket viktiga dokument och dokumentation när det sker till exempel en konflikt i ett land. Fredrik, hur kan ni från kulturdepartementets sida ge dem fria händer med så pass vaga föreställningar om hur detta museum ska se ut? Ja, jag binder ihop det lite med förra frågan, för jag vill ändå säga något kring det. Så hur kan ett sånt här museum te sig? Vad kan det bli? Då vill jag börja med att säga att det är en stor sak. Ett nytt statligt museum som formas kring ett nytt tematiskt område, det är en stor sak. Det händer, jag viftar med den här igen, 40-50 sidor i början, det är en historik över hur det här kulturarvsområdet har växt fram i Sverige. Och då kan man ju konstatera det, att de här tillfällena när staten och det allmänna har valt att faktiskt satsa på att nyetablera museer, det är sällan förekommande. Och det ska återkomma säkert lite längre fram till det också, kring det, långsiktigheten i det och hur viktigt det är. Men jag vill ändå säga att när man då tittar lite tillbaka, 1991 då bildades Arbetets museum, 2000 Världskulturmuseet. Strax därefter Forum för levande historia, som inte är ett museum men som ändå är en kulturarvsinstitution som arbetar också med utställningar. Och sen dess har det inte, ja, det är vissa etableringar sådär, men det där är, man behöver ha med sig det, att det är stora saker det här, stora åtaganden. Och vad ska man då förvänta sig? Ja, men då måste man också ha enormt stora förväntningar på en sån här process och på vad ett sånt här museum ska kunna vara. Det måste handla om att liksom fånga de stora tankarna och idéerna i samtiden. Det som verkligen är de stora bärande idéerna i samhället. Och ta ner det och sen enas kring att det här
behöver vi bygga ett museum kring. Det här är så viktigt i samhället. Det behöver den här speciella kontexten som ett museum ger. Så det blir ju min förväntan. Ska man göra det så måste man lyckas med den där otroligt stora uppgiften. Den är otroligt svår, men det är det. Och då, Frida, du sa det, lita på professionen. Ja, det är nog det man måste göra. Hur tror du att det kommer att se ut när du kommer till detta museum för första gången? Ja, det vill jag faktiskt inte riktigt ge mig in i, såklart. För jag visste det. Jo, men jag tycker det vore... Jag skulle naturligtvis kunna stå här och måla upp stora bilder, men som tjänsteman tycker jag inte jag ska göra det, utan lita på professionen. Den bärande idén i den nya kulturarvspolitiken, det är principen om armlängds avstånd. Och den tror jag är viktig att ha med sig i en sån här process. För det här handlar det om att att samla alla de människor, och de är många, som behövs i en sån här process, men sen låta var och en ta sitt ansvar utifrån sin roll. Elisabeth? Ja, för jag tänker också att det här chansen att skapa ett nytt museum utan att det egentligen... Så här handlar det ju om frågor som är komplexa och som inte är så konkreta. Du efterlyser det egentligen. Vi hade vi haft en konstsamling som behöver byggas in i ett hus, så gör man ju det. Då vet man vad man har. Världskulturmuseet var ju också lite spännande, men det är ju länge sedan det kommit till ett nytt statligt museum. Jag tycker att det är det som är spännande, och som vi också känner stöd från de statliga museerna och från departementet, att vi måste ändå utforska det. Så idén med det här har ju också varit mycket en process att se hur fångar man ihop de här frågorna, vad handlar det om egentligen, och sen får man liksom konkretisera sen, tänker jag. Men visst, jag tänker att det är både ett historiskt perspektiv, och ofta när man pratar om kulturarv så tänker man ju historiskt bakåt, men också att det händer så mycket i samtiden just i de här frågorna. Demokrati, mänskliga rättigheter, civilsamhället, migration. Hur fångar vi det? Vad händer om vi 10 år framåt här i tiden skulle titta tillbaka här på de här åren? Alltså det är viktigt att fånga det, tänker jag. Få med det på något sätt. Och vi har några konkreta. Jag tänker Women Making Her Story är ett exempel på i lite miniformat. Man ändå försöker fånga både immigrantkvinnornas historia i Malmö, men också vad som händer nu. Som redan finns. Och det finns. Och det kan vara en del i det här museet. Hela arbetet med fristadsförfattare, våra internationella nätverkskonferens, Safe Havens. Det finns flera pusselbitar som skulle kunna vara en grund också. Men jag tror att man måste fortsätta. Det är sällan det är chans att bygga någonting helt nytt. Fredrik, du har ångrat dig och vill berätta hur det kommer att se. Ja, nej, det vill jag inte. Men jag vill säga någonting om det här att... man kan aldrig ha bråttom när man ska bygga ett museum. Det är en ganska svår sak också på det sättet att vi är ju alla så inne i det här nästan kvartalsmässiga tempot i vår tillvaro, i förvaltningen och i samhället i stort. Men när man ska bygga ett museum, ja, måste man kasta det där över ända. Och man måste komma bort från det snabbt. Och så ska man tänka 10, 20 och 50 år framåt. Det där är vi ovana att göra. Det är svårt. Det är svårt i politiken. Det är svårt för oss tjänster, men det är svårt för alla. Men det måste man göra. Och när man tittar då, hur har såna här institutioner växt fram? Så kännetecknas ju sådana processer av ihärdighet och tålamod. Ibland har det hållit på i decennier. Först har man samlat kanske, och sen kan det ha tagit 20-30 år innan man kunde bygga ett hus. Ja, men så där har det sett ut. Va? Och det där är viktigt att ha med sig. Och det finns någonting, det är inte bara dåligt. För det är så att museer är en annan kategori av verksamhet. Men det måste bygga på man måste vara så väl reflekterad och grundad i den här tanken att här bygger vi för framtiden också. Vi bygger för oss här och nu, men det här är något, det är ett åtagande för samhället under lång tid framöver. Så det här, ja,
Det här gör väl Frida, det är frustrerande att vara politiker. Och då kan jag säga, är det någonting som Malmö är, så är det ihärdiga. Ja. Vi reser oss och vi kämpar och vi kämpar och vi är inte upp. Så det kan vi nog i alla fall lova att vi är. Ja, nej, men det, jag tror att det är bra. Men det finns ju också någonting väldigt fascinerande i denna vaghet kring museet och så som ni har arbetat med dialoger och grupper som ni har talat med. När jag började läsa rapporten så tänkte jag, nej, jag orkar inte hålla på med hela processen. Det är inte jag intresserad av. Jag vill se resultatet. Och så kom det inget riktigt resultat, utan det var process. Och då blev ju processen väldigt spännande. Tankar åt olika håll och varför man gör sig eller så. Men en fråga som jag fortfarande ställer mig och undrar rätt starkt över, det är det du tog upp, Frida. Kombinationen demokrati och migration. Det känns lite krystat. Rörelsernas museum. Då handlar det om rörelser över haven, migranter och folkrörelser. Den här kombinationen av demokrati, Malmö, August Palm, folkrörelser, Folkets park och migration. Varför måste de klumpas ihop? Du var inne på det, men förklara. Ja, men dels det som jag sa, om man tänker då saker värda att kämpa för, så hänger de väldigt väl ihop. Men också om du tänker varför har de här människors rörelser både inom Sverige, den urbanisering vi har sett, emigration och migration, vad beror de på? Och då ser man att demokrati ändå blir som en ram. Och jag hävdar i alla fall, och sen får ni säga emot mig, men att man kan inte ta frågan migration bara utan att sätta den i en ram, i en historisk kontext. Och då blir demokrati ganska självklart att prata om. Varför flyttar människor som de gör? Varför det här med fattigdom, som jag då ser som en demokratifråga, att det ser ut så rika fattiga och att det tvingar människor till vissa rörelsemönster. Krig är ju den yttersta, liksom, behöver inte bero på just demokrati, men det brukar ju oftast bli resultatet av bristande demokrati när ett krig utbryter, oavsett om det utbryter på grund av religion eller vad det är, så handlar det ju till synes och sist om att man inte får uttrycka sina åsikter och att man därför kanske tvingas att röra på sig, flytta med sin familj. Så att när du börjar tänka på det så hänger det väldigt väl samman. Men visst, när man från början får det, jag måste erkänna själv att vi från den politiska referensgruppen var lite så här, ja just det, vi skrev det där brevet, men hur ska det gå ihop sen när vi väl liksom, för när man väl börjar penetrera det så är det ganska komplext. Men när man väl har gjort det och kommit igenom och tänkt på det, så blir det faktiskt ganska självklart. Och jag tror att utställningarna kommer att visa att det här hänger ihop. Visst hade man kunnat ha bara ett demokratimuseum kanske, och bara ha ett historiskt museum som visar hur svensk demokrati växte upp. Men det tror jag inte blir ett så spännande museum. Jag tror just skärningspunkten gör att det händer någonting. Att det berör, att det skapar debatt. Att den här frågan du ställer kommer komma, och därav debatten. Så att för oss har den blivit självklar faktiskt. Det låter fortfarande lite konstruerat, tycker jag. Varför inte bara ett migrationsmuseum? Räcker inte det? Ja, vi tycker att det måste sättas i en kontext. Alltså det blir lite, alltså om nu, det som Fredrik är inne på, om det ska vara ett museum som ska hålla i 50 år, så tror jag inte det räcker att titta på liksom migration. För det är en relativt liten fråga om du inte sätter den i en historisk kontext. Och då blir det spännande om du kopplar på demokrati. Fredrik? Ja, jag skulle först säga att när jag läste den här förstudien första gången, då blev jag, det var personligt för mig, jag blev väldigt glad. Jag tycker den är fantastiskt väl genomförd. Och den lägger en grund för någonting. Och när man då kommer till den här frågan, behöver det vara så här mycket? Då får man ju ha i åtanke att det är klart att vi har mängder med museer i det här landet som arbetar både med demokrati och migration på olika sätt. Så är det ju. Det har varit temaområden för många museer. Man har gjort mycket kring det här. Andra kulturarvsinstitutioner också. Men det här handlar ju om att
tänka nytt kring hur den här typen av frågor kan hanteras musealt. Och då tror jag, det är min personliga uppfattning i alla fall, att det är väldigt klokt det här att inte vara för snäv när man ska rama in det här, de här nya tankarna. Utan jag tror att det är väldigt fruktbart och klokt att man har en ganska stor yta som man tecknar in. Sen kommer ju den fortsatta processen att visa hur man så att säga, och då är det frågan hos professionen igen tror jag, när man ska utmejsla det här. Hur ser de här sammanhangen ut? Vad är det för typ av frågeställningar som verkligen ska bära det här museet över tid? Men att ramen är vid och att det här är begrepp som är tätt sammanflätade och det är fruktbart att se dem i en kontext. Ja, det blir jag i alla fall övertygad om när jag läser förstudien. Ja, det är roligt att höra. För visst, från början när vi fick uppdraget att skulle sätta ihop en grupp, en projektgrupp och göra den här förstudien. Och vi har ju testat det här. Skulle det bara kunna vara demokrati? Skulle det handla om mänskliga rättigheter? Skulle det bara handla om migration? Men jag tycker vi har varit igenom den här processen och det har vi gjort tillsammans. Både med museiprofessionen, akademin, med civilsamhället. Och varit envis att hålla kvar i det. Jag själv har varit envis. Jag tänker att vi ska svara på det här. Vi ska utreda demokrati och migrationsmuseum. Och jag tycker också att vi har hittat den skärningspunkten. För det som du säger, det finns flera emigrant med immigrantmuseer, det finns det, och det är som en fråga i sig. Men här försöker vi väva ihop det, betrakta migration som ett fenomen. Demokratin är mer en plattform där man kan lägga på olika saker. Mm. Och det kommer hända saker under tiden, för jag tänker att det här museet inte ska bara blicka historiskt, utan det ska också hänga med i samtiden. Det ska vara ett väldigt nära samtidsmuseum, försöka fånga upp det som händer nu. Vi gjorde en undersökning, en survey. Vi frågade alla Sveriges museer hur de jobbar med demokrati- och migrationsmuseum. Det finns ju redovisat här också. Men alla gör det lite grann, och de flesta svarar också utifrån hösten 2015. För det var ju väldigt aktuellt då. Men jag tänker att man får vara, det är den här uthålligheten. Det är också att det ska vara det här lite vida fältet. För om man satsar nu på ett nytt museum så måste det ju hålla i. Jag tänker att det måste vara tillräckligt intressant för att gå dit. Det ska inte bara vara en engångsbesök. Utan det ska ju verkligen vara att jag tänker att det här skulle kunna vara ett viktigt bidrag. Nationellt för Malmös del, alltså vi kan bidra med de erfarenheter, kunskaper som finns, de sammanhang, den kontext kan vi också bidra till nationellt, nordiskt och helst också internationellt. Men jag menar, man får ta det lite med måtta, men jag tänker att det är ändå, det har väckt ett stort intresse inom museer i Sverige, verkligen. Så det finns, jag tycker det finns mycket hopp från lite olika håll till vad skulle det här museet faktiskt kunna vara. Då får man vara envist och hålla ihop de här två frågorna. Ja, just det. Envist hålla ihop dem. Men jag antar att ni möter den här frågan hela tiden. Varför liksom bunta ihop dessa? Fredrik, du säger att det ger vidare ramar. Man är inte så begränsad då. Men det kan ju också vara tvärtom, att om man har bestämt sig för två liksom komponenter som kanske blir svåra att övertyga en allmänhet om att de hänger ihop, då är det begränsande också. Ja, alltså allt kan gå fel med såna här processer. Det är ju så, för de är så oerhört svåra. Så det är alla såna här farhågor måste man ha med sig och reflektera kring. Vad är det för vägval man gör? Vad får det för effekter i förlängningen? Så det tror jag är väldigt klokt, och det är viktigt att de här samtalen ständigt pågår. Men sen handlar det om det. Alltså, kan man väl ge sig in i en fortsatt sån här process, pröva tankar och mejsla fram det här stegvis. Jag vidhåller nog ändå att jag tror att de här vida ramarna är en god utgångspunkt för det. Jag tror det. Frida? Nej, men Elisabeth sa en del av det. Vi har ju också i den politiska referensgruppen som har följt detta arbetet väldigt nära gått igenom det här. Eller ni har ju tagit upp frågeställningarna från kulturförvaltningen och projektgruppen kring, ja, men ska vi lämna de här två liksom fälten? Och, ja, men ett tag var vi ju väldigt inne på, ska vi koncentrera oss på mänskliga rättigheter, då får vi in allting och det är lite lättare. Och vi hamnade ju i slutet till att
Vi måste sluta säga demokrati- och migrationsmuseum, för först är det så långt och krångligt och den ställer bara massa frågor. Vi måste hitta ett koncept, och då blev ju rörelsernas museum vårt, vad ska man säga, konceptnamn. Ja, rubrik i alla fall. Rubrik i alla fall, för att ändå kunna liksom prata om det som en enhet. För det blir just demokrati och migration, det blir lite långt och ställer väldigt många frågetecken. Så jag tror man måste komma över det. Men samtidigt tror jag det är väldigt bra att ha, man måste ha klart vilken grund man står på. Mm. En guldstjärna tycker jag till den person i den här projektgruppen som först sa det här. Ska det inte heta Rörelsernas museum? Jag tycker det är ett jättebra namn. Ja, det var på engelska först. Och jag var så här, nej, inte namn på engelska nu. För vi har haft jättedebatt om ett konserthus som heter Malmö Live. Så jag tänkte så här, vi orkar inte en sån debatt till. Men det låter lite bättre på engelska när man säger... Museum of Movement. Ja, precis. Museum of Movement. Det låter lite coolt. Ja, det gör det. Jag tror att ni kommer att få såna här frågor hela tiden. Mm. Varför buntar ni ihop dessa två begrepp, och rörelsernas museum låter lite konstruerat? Kommer ni att klara av att envist hålla fast vid detta? Ja, men jag tror att det är det som kommer skapa det spännande och debatten. Det är på det sättet vi kommer hela tiden skapa intresse för att visa skärningspunkten, tänker jag mig i alla fall. Så vet inte jag vad som händer om 50 år. Nej, men jag tänker också att det här är, eftersom vi ändå har lagt mycket krut på en process och faktiskt våga undersöka det istället för egentligen bara gå in på och säga, ja, men det kan vara en fin byggnad i Nyhamnen eller alltså vi har ju undvikit det. Vi har också undvikit att liksom börja grubbla för mycket på samlingarna, utan vi har ju tagit tag i att det här handlar liksom om frågor som behöver debatteras, som behöver ha något ställe att vara på, och som man kanske också skulle kunna använda som ett slags kompetenscentrum, för det är svåra frågor och många, det slår slint i debatten hela tiden på sätt och vis. Så jag tänker att det är det vi har börjat med. En fortsättning får ju ändå handla om att konkretisera det. Rörelsens museum är ju ändå namnet på liksom, hur hittade vi skärningspunkten. Sen kan man väl inte svära på att det kommer att heta det. Det är mycket svårare att säga. Det är ju liksom en annan process. Men jag tänker att eftersom vi har även varit igång internationellt och vi har haft några konferenser som också har väckt intresse. Så jag tänker att ibland är det väl bra att det inte är så... Alltså man kan få brottas lite med frågor. Man får tycka att det är lite knökigt. För jag håller med. Vi har ju vänt upp och ner på allting. Vi har sagt, ska det vara det ena eller det andra? Vi har haft bra diskussioner med politiken. Mm. Vi har diskuterat med våra stödmuseer. Vi har liksom varit ute på stora museikonferenser också för att verkligen se. Och jag tänker att det gör kanske ingenting. För det är också så, det finns ju ingen lösning riktigt på detta. Utan... jag tror att man får hålla i de här begreppen och så fortsätta och ha dem och se vad är det ska göra. Vad ska det bli konkret, som du säger? Vad kan vi lägga in några saker som man börjar rulla lite och se vad skulle det här kunna vara? Och hur går vi framåt? För det är en lång process att få fram ett statligt museum. Hur ska detta se ut och vad händer och så? Och samtidigt måste man visualisera ibland, tänker jag. Man måste kunna se, om jag öppnar dörren till det här museet, hur ser det ut där inne? Den är också viktig, för det handlar ju om att överraska, hålla nyfikenhet vid liv, hålla igång alla de processerna som redan är igång, tänker jag. Det är ju väldigt spännande att följa processen och att det finns så många olika föreställningar om vad detta kan vara. Och ni skriver också att ni vill förändra idén om ett museum. Du nämnde Egyptiska museet i Kairo där jag bor, och det är ju ett fantastiskt ställe eftersom allting ligger på samma plats som det gjorde för 50 år sedan. Jag gick nyligen till Egyptiska museet med en guidebok från 1967 och skulle lokalisera olika föremål som var beskrivna i den här guideboken, och jag hittade allt på exakt den plats där det stod i guideboken från 1967 att föremålet fanns. Och det här, så kommer det inte att vara hos er. Det är en ny tanke om vad ett museum ska vara, och det är enormt spännande, tycker jag. Men
ni ska få kommentera båda två, men innan tiden är ute så vill jag också att ni berättar, var befinner sig processen just nu? När kommer ni att bestämma er för vad museet ska heta, och när kan man tänka sig att man kan gå in i det? Men Frida och Fredrik, ni hade kommentarer. Jag ville mest bara kommentera att det här är faktiskt, efter att vi har vänt och vridit på det, så är faktiskt politiken i Malmö eniga, förutom Sverigedemokraterna som har valt att stå utanför. Men det var ju, ja, förklarar jag själv, för ordet migration. Men alla vi andra partierna, vi har inte varit överens liksom under tiden, men vi har ju stött och blött och liksom fått alla dessa olika perspektiv. Och det var bra även för oss att göra den resan. För det gjorde också att vi sen kunde lämna över någonting till kulturministern, där vi kunde säga att det här står alla partier i stort sett i Malmö bakom. Men det låter som ett museum, som en politisk kompromiss lite grann. Ja, det vet jag inte, men alltså det var ju ett, så vi skrev i brevet, och det här är ju samma sak som vi skrev i brevet som vi fick uppdrag att utreda från regeringen, som sen man har ställt sig bakom. Så att jag tror mer, om vi hade ändrat mycket under vägen, att det hade kunnat tolkas som en politisk kompromiss. Fredrik, ni fick rapporten i april. Ja. Nej, förlåt, du ville kommentera först. Ja, men först ska jag bara säga att jag tror att har man ett arbetsnamn som manar till reflektion och diskussion, så är det nog väldigt bra. Och sen tänker jag vill kommentera det Frida säger, att ja, man har diskuterat det här mycket politiskt. Men låt oss som medborgare vara glada för det. För det är väl fantastiskt att politiker engagerar sig där. Att man stöter och blöter och tar den politiska diskussionen kring det här. Ett oerhört demokratiskt värde i det. Så det tror jag inte man ska se som nej, utan tvärtom. Att det är något väldigt, väldigt positivt. Sen då till frågan, ja, vad befinner vi oss nu? Ja, då kan man ju säga att det här är ju en första förstudie. Den inleder en process. Min uppfattning är att den inleder en process på ett alldeles utmärkt sätt. Den är väldigt, väldigt väl genomförd. Men svaren här är ju inte givna på. Det är så många frågor som återstår, och en resa fram innan. Jag gissar ju att det kommer att ta lite tid innan de här riktigt skarpa beskederna kommer att kunna lämnas. Vad betyder lite tid? Jag vill inte riktigt säga det, men jag menar, i ett första skede nu så pågår ju budgetprocesser både i regeringskansliet och säkert gissar jag i kommun och så också. Där man funderar på vilka resurser kan behövas sättas till för att få den här processen vidare in i ett nästa steg. Men jag tror, hur man än vrider och vänder på det här, så tror jag att det kommer att ta tid. Och jag tror det är bra, för jag tror att det ska få ta tid. För att hasta fram någonting sånt här, att tänka att ja, men nu ska vi... att låta det här underordnas i det här vanliga tempot, det vore ett stort misstag, tror jag. Men vad är nästa steg? Ja. Vår dröm är ju att regeringen skulle säga så här, att vi tycker att det är så bra att vi skulle vilja att ni fördjupar den här studien. Det hade ju varit väldigt bra, och att vi kan mötas i en diskussion om vad är vi beredda att lägga in i så fall. Det är väl våran förhoppning, om man säger så. Resultatet här är ju liksom både en redovisning av det vi har pratat om. Jag tänker också att det som måste fortsätta utredas är ju huvudmannaskap. Är det ett rent statligt museum eller är det någon annan lösning? Finansieringen, givetvis. Och det är ju det som vi behöver liksom fortsätta att göra med staten. Staten behöver fatta sitt beslut. Ska Malmö fortsätta? Det behöver knytas ihop, den här säcken, helt enkelt. Och det pågår ju ändå en dialog här. Så att vi har inte sagt, det finns ju ingen peng här. Man vet ungefär vad ett nytt museum kostar. Det kan man säga. Men vi har ju också parallellt här också gjort en lokaliseringsstudie. Vad skulle vara möjligt? Hur skulle det kunna se ut, till exempel? Så det är ju också gjort. Men jag instämmer med Frida här. Våran dröm är att vi kan ändå... Ja, vi behöver fördjupa några delar. Det är en förstudie. Man behöver fördjupa några delar som inte gick att komma fram till just då. För att det tar också tid, tänker jag. Och vi lämnar över det 19 april.
Och det är en budgetprocess just nu. Det kommer en budgetproposition. Och sen är det ju ett valår 2018. Så att, jag menar, man får liksom tänka att det kan ta lite... Det ska processas över och igenom det. Elisabeth, vad betyder lite tid? När vi, om vi bara skulle då landa i någon slags fysisk planering, så har vi ju då bett stadsbyggnadskontoret att titta över vad är realistiska lägen och hur, vad pratar vi om i tidshorisont då? Och då kan det handla om en femårsperiod, sju, alltså vad finns det för så att säga tomter eller möjligheter så, och där finns ju alternativ kanske mellan 5-6 år bara för att se vad är minsta möjliga. Det är en del beroende på om det är stadens mark eller om det är privata fastighetsägare och så, men det är ju faktiskt departementet och regeringen som behöver svara på tiden. Vi har pratat om en lång process här nu, Fredrik säger att det ska ta tid. Så att det, men det står ju inte där imorgon om man säger så. Fredrik, är Malmö redo för ett demokrati- och migrationsmuseum? Ja, alltså jag har haft förmånen på sistone också att göra besök i Malmö och prata med många olika aktörer där, och det tror jag definitivt att Malmö är en mer än redo egentligen för det. Jag tror det är en fantastisk plats för en sån här satsning. När jag tänker på det här, vad ska hända framåt? Jag tror att naturligtvis måste man också börja diskutera det här konkreta, för det mycket sitter i det också, att det är en viktig diskussion att föra. Det hänger ihop med det andra idémässiga. Men man får inte tappa den fortsatta idédiskussionen. Jag vill också påminna om den oerhört fina start som egentligen var på den här processen, där Malmö tillsammans med Malmö högskola, kommunen och högskolan bjöd in till en stor internationell forskarkonferens där man öppet ställde frågan, är det här en bra idé? Alltså, hur kan en sån här idé formuleras? Jag tror det är, alltså för mig det är en väldigt viktig fin värdemätare på intentionerna också, och den öppenheten för att diskutera. Och jag tror att har man också det med sig lika starkt hela vägen, då tror jag att den här idén är så stark så att den kan leva så länge så att det här museet kanske till sist faktiskt står där. Fredrik fick sista ordet. Tack till er alla i panelen, Frida, Elisabeth, och rörelsen fortsätter kring rörelsernas museum. Tack. Tack.